Okej, så. Tjena allesammans och välkomna ska du vara tillbaka till en helt ny episod utav vårat karriärläge här med IFK Göteborg. Och förra episoden hände det faktiskt lite grejer. Vi värvade spelare till klubben och så lånade vi ut massor. Vi värvade till exempel Jakob från Syr som faktiskt kan vara en... var någon bra. Jag värvade spel för att få en liksom bra bredd på truppen och Jakob var en uttryck. Jag värvade en del från Sirius faktiskt. Sen så värvade jag... jag värvade ju Hellborg med mig, det var ju för att han nyss har bytt klubb. Han måste nog säljas ganska snart faktiskt. Och ja, jag har ju faktiskt planer på att ta in en snubbe här. Adam Kalén. Fast jag tror inte vi har pengarna till honom. Jag tror nog att vi typ kan... vi behöver typ sälja någon stubbe, för vi tog in Jakob, gjorde vi ju. Men vi kan ju, för jag tänker att alla våra mittfältet blir gamla. Vi kan faktiskt återkalla, eller nej, jag vet inte. Markovic kan man ju sälja. Det finns ju faktiskt alternativ på hur vi kan göra. Det är så synd att Oscar Wendt kommer lägga av efter denna säsong. Han är faktiskt värd, alltså. Jag ska testa det, för Kalén är ju faktiskt den mittfältare jag vill ha in. För nu ska jag möta Kalmar. Och förra episoden var faktiskt lite katastrofala resultat. 6-2 förlust mot Degen. Vi ska möta Kalmar. Plus det är Conference League kval för att vi vann kuppen då mot Värnamo. Det var väldigt tuff match. Det var många tuffa matcher i kuppen faktiskt. Men vi lyckades vinna ändå de kostade anledningen. Kanske mot Malmö, men den simulerade vi. Och sen så... ja, jag vet inte om jag kommer spela klart den här säsongen i just den episoden. Det får vi se helt enkelt om jag kommer göra. Jag tänker att jag inte kommer värva Kalén ännu. Men att jag... ja, mot Kalmar vet jag inte om jag kommer spela. Jag tror jag faktiskt kommer ta och simulera här mot Kalmar på Guldfågeln Arena. Vi måste faktiskt eftersom han är så missnöjd, och ska ha det. Bjärsmyr kan få spela. Kanel kan faktiskt få chansen här. Markovic vet inte kommer spela så mycket mer. Sen får Jakob debutera här och vi kör bara. Vi testar. Vi måste faktiskt börja. Det blir 0-0. Kan nog vara för att jag varierade lite på starten, men det är bra så att vi liksom, spelare får sin speltid och ja, vi ger inte pengarna dock för att skicka ut ungdomsstabs helt enkelt. Så ja, okej, mot Mjällby nu då, här. Jag ska se, vi hade ju typ, har vi någon i ungdomsakademin? Jag trodde jag plockade upp någon snubbe, men han dog alltså inte upp. Men ja, vi får nog satsa mer på scouts nästa år. Jag kommer så här. Jag vill ju ha in Kalén, och då är det typ smartast att så här. Jag vet inte hur vi ska göra här. Vi kan för att han ska klaga mindre, gör vi så. Sen får typ Sorga och... Jakob spelar, vi kör med justeringar där i. Så vi testar det här. Det kommer säkert bli förlust, men det är bra att vi varierar på spelarna. Oh, vi vann faktiskt. Vi vann faktiskt mot Mjällby. Det där är riktigt bra att vi får in vinsterna. Exakt det som behövs ju. Hur ligger vi ens till liga? Vi ligger 8. Oh, vad, det går inte så bra för AIK direkt. Hur går det ens för Sirius? Sirius har bara vunnit 2 matcher, de måste... ja, de vann. Sirius vann alltså mot Djurgården. Det där är bra. De vann ju mot oss också. Eller mot Göteborg då. Okej, så. Djurgården leder allsvenskan även fast de förlorar mot Sirius. Vilka skrällar. Sundsvall kryssar mot Malmö. OIK kryssar mot Degen. Och ja. Vilka skrällar är det ju faktiskt. Ja. Och Häcken går ganska dåligt för. Jag tror faktiskt att vi måste värva Kalén. Jag är så sugen på att ta in honom. Om TK Kalén har gått upp. Nej, Kalén har inte gått upp i rating. För då kan vi skicka alltså det vi har. Plus. Vi har faktiskt. Vi har inte jättemycket.
i klubben, så vi kan ju faktiskt skicka in han. Kan skicka in han, så de vill ha Adam Hellborg. Det är jag inte så jättetänt på att skicka in. Oscar Wendt. Tänk om de vill ha Oscar Wendt. För då kan man ju, om man... Åh. Nej, va? Vad gjorde jag? Åh, nej, jag gjorde Hellborg. Eller vad hände? Jag vet inte. Nej, vi får nog typ bara... Vi får kanske samla ihop... Vi måste nog sälja han, är nog det vi måste göra. Nej, vi kommer bara avsluta den där förhandlingen bara så där. För jag vill inte göra mig av med Hellborg. Christiansen la jag på listan, för han kan vara ett alternativ till nästa säsong. Utifall att vi får in pengarna. Bränner är också ett, Oso också. Det är några alternativ på supervärningar vi kan göra i framtiden. Vi kommer ha kvar dem där. Så... Men det är liksom super... Vi tog ju faktiskt in Starfelt som är 75 ratad. Det där är faktiskt bra. Det där är faktiskt riktigt, riktigt bra. Men han måste säljas alltså. Eller så måste vi typ byta honom. Alltså Khaled vill jag ju så gärna ha in. Okej. Vi måste faktiskt kunna justera om lite i startelvan. Markovic kan faktiskt spela denna match. Och Adam Hellborg. Vi måste variera lite. Så att spelaren inte gnäller. Ah, det där är dåligt. Förlust mot Kalmar. Det är inte bra inför... Det är ingen bra uppvärmning inför Europamatchen mot Molde. Så vi ska alltså då få kvala till Conference League helt enkelt. Vi ska då få kvala till Conference League. Vi ska se här vilka inställningar vi ska köra. Jag tycker att vi ska köra... Vi kör på det här bara. Inställningarna, jag ska bara försöka... Alltså ni ser ingenting. Det kan faktiskt bli så ibland, men ja. Okej, så... Träningsdags. Vi kan faktiskt träna spelarna. Vi kan faktiskt få se. Har de press? Jo, de har presskonferens. Vi kan faktiskt gå igenom den här presskonferensen. Så, okej. På pappret tycks Molde IFK Göteborg vara jämbördiga. Hur tror ni i matchen? Jag tror inte att de är jämnbra. Det är nog mest fokus på att spela bra, om jag ska vara ärlig. Vi kommer spela den här matchen. Vi har ett av de bästa lagen. Men det är så här att om jag råkar simulera en match, då... Alltså då spelar man rollen. Mina spelare är i toppform. Får man bara råka klicka på bara simulera. Så om det skulle råka hända nu, så blir det ju... Så okej, det är då. Vi kommer nog spela... Vi kommer spela borta matchen på hela matchen då. Och sen spelar vi... kommer bara spela höjdpunkterna här mot... Alltså i hemmamötet då. Mot Molde. Ja, men det har faktiskt, eller vi får se om hur vi gör då. Men det hade faktiskt varit nice med Europaspel. Den första säsongen faktiskt. Det hade ju varit gött alltså. Och vad bra bortafölj i Molde. Så. Det är inga pyro här. Jag tror inte att man får ha pyro i Europamatcher. Nej, Molde kontrar. Det här var inte den start jag hade hoppats på. Nej. Storfelt. Nej. Okej, bra. Oscar Wendt. Molde, jag förväntar mig inte så jättemycket av oss faktiskt. Utan jag... Vi får bara se där vi spelar. Alltså vad som kommer hända och så. Molde. Alltså det är mycket Molde-lägen. Det är inte så bra. Men för det är ju så här att om vi då går vidare till bortamötet med ett kryss i... Om vi kryssar hemma blir ju svårare inför det andra. Alltså även fast det inte är så dåligt med ett kryss, så är det ju så att vi måste ju... Då blir det svårare borta helt enkelt. Men vi får bara se till att inte släppa in mål. Fokusera på att spela bra. Det där är bra. Oh, nu har vi faktiskt ett läge här, okej. Okay. Nu får vi inte fucka upp där. Om jag ändå slår upp den. Oh, det är bra. Det är bra.
Oho. Ayesh. Slår den. Salomonsson. Det är många gamla IFK Göteborgare från typ tidigare detta årtionde som återvänt till IFK Göteborg. Det gillar jag att se de klassiska spelarna som Berg, Gustav Svensson och Salomonsson. Alla de är nu tillbaka i klubben, vilket jag personligen tycker om. Men varför? Nej, nu kommer Molde. Molde bara göra 1-0 sig på det här igen. Oh, det där började bra. Okej. Det sista som sker i matchen kan vara att vi faktiskt får en vinst här. Get in! There you have it! Det är otroligt. Marcus Berg sätter dit den. Och det är 1-0 som förs vidare till det andra mötet. Oh my god. Pontus Dahlberg springer till och med ut för att fira. Men det där tar jag faktiskt. Vi går då vidare helt enkelt. Vi går inte vidare, men vi måste ju vinna andra matcher. Så Malmö borta härnäst. Här tror jag faktiskt att vi ska spela. Lånebud på Nygård. Degerfors vill ha honom. Oj, oj, oj. Jag kommer faktiskt godta det där. Om Degen så gärna vill ha honom så kan du väl få honom. 320. Sorga, okej. Okay. Jag tror faktiskt jag kommer att slå ut på Sorga. Sorga gillar jag faktiskt lite grann. Så, Abdullah, han är ju faktiskt bra. Så vi kommer inte släppa honom. Så, Kalén. Oso är ju otroligt dyr. Han kommer vi stort sett inte kunna få in. Ajari hade vi kunnat värma fast han har gått till Kristiansund. Så, Diego Campos är ju ett alternativ. Besirovic också för han har stor potential. Sen så Haliti också fast han kan vi inte värva. Vanko har inte varit så dum egentligen. För så har ju redan Jakob. För jag tänkte efter vilka skulle värva där. Vi kan göra ett nytt försök på att skaffa oss en Kalén. För jag vill ju gärna ha honom nu inför Europamatcherna. Så Kalén. Vi behöver ju bara honom inne. Så Kalén. Vi kan fixa det där först. Vi fixar ett målvakter. Han. Varför vill de åt Hellborg så gärna? Det är nästan som man typ Gustav Norlin kommer vi typ ännu inte använda. Han kanske de vill ha. 770 vill de ha, alltså. 170. Inte Gustav Svensson. Salla, och jag tror inte de vill ha Salla. Jo då, va? De vill ha den där Salla och snubben. Och vi kan alltså få in den här otroliga visten. En realistisk värld också. Men bara för att han kommer in nu så innebär det inte att... Vi får nog faktiskt justera lite mellan han och Gustav Svensson. För nu kommer ju de två faktiskt ta och konkurrera. Och jag får faktiskt se Katsisen när Kalén kommer till IFK Göteborg. Nu är Kalén klar. Och en beast som tidigare krossade dem. Nu, ja. Men konstigt att Degerfors vill ha Salau. Okej. Oh, vi fick A på det där. Oj. Utmärkt affär. Det skulle jag nog säga att det är. Den här var faktiskt en ganska lyckad affär. Vi får se. Ja.
Norlin kommer vi nog ha där istället. Så ja. Men då har vi en del mittfältare. Alltså ja. Men Kalén är inne. Det är en sak vi ska se. Vi har gjort en hel del värvningar har vi. För det är nästan på om vi ska låna ut Jakob. Och se, vi har värvat Jakob. Har vi värvat vilka mer? Vi har värvat den där Max. Vi har värvat Kalén. Vi har värvat Hellborg och sen så har vi värvat Starfelt och han Viktor Eriksson. Vi har gjort 5 värvningar, men det är ganska lagomt. Men ja, Kalén är då inne. Han kommer nog vara ganska viktig för oss i framtida säsong. I alla fall de kommande säsongerna. Jag vet inte hur hög potential han har, fast han är faktiskt bra Kalén, så... Sen är officiellt klar. Han får faktiskt debutera här mot Malmö FF. Vi närvarar på presskonferensen. De kommer säkert fråga om Kalén. Får se. Det är inte lätt, men ingenting i fotboll är lätt. Så är det ju faktiskt. Det är rimman som motiverar. Det är rimman som motiverar. Så va? Det slutade 2-2. Vi gör vårt bästa. Det gör de ju alltid blåvitt. Så här får då Kalén alltså... Alltså ta och debutera. Vi kan faktiskt spela matcher här bara. Och sen bara simulera om det skulle behövas och så. Jag tror om det kommer några cutscenes här inför matchen. Så okej, nu hoppar vi då in här i match mot Malmö FF. Vi ska se hur det går. Okej. Abdullahi. Oh, det är bra att vi faktiskt drar att vi är de som får av sparken. Okej. Abdullahi. Moisander, det där är en... Nu är ju Rydström faktiskt tränare i... Aj, men... Alltså, du måste ju kunna försvara. Nej, Berget. Oh, det där är viktigt. Det där är så viktigt. Pontus Dahlberg. In med den. Bra. In. Där gör vi ett 1-0 till blåvitt. Det är viktigt. Hur länge kommer den där ledningen att hålla under mig nu? Det är ganska sent nu, så jag tror faktiskt att den här videon inte kommer bli så otroligt lång faktiskt. Jag har ingen aning. Oj! Nej, det där var dåligt. Det där var otroligt dåligt ju. Japp. De har alltså vänt. De har vänt på steken. Alltså... Oh! Okej. Okay. Nah, det där är dåligt. Det där är så otroligt dåligt alltså. Det är inte många matcher under denna säsong alltså. Alltså vår bästa vinn... Alltså det... I allsvenskan så har vi typ varit ganska dåliga och vi har ju haft otur. Det är mer i kuppen så vi har dominerat och Europa. Nej, Berget. Aj, det där är så dåligt. Det där är så dåligt. De har vänt på den här korta tiden, hur det är möjligt. Nej, men eftersom vi får faktiskt helt enkelt bara ta och hoppas på det bästa. Vi får se hur det blir här. 6-2, du skojar. Det där var ingen rolig match. Oh. Vad hände med spelarna undrar man ju. Så okej, okay, nu är det match här mot Molde i Europa League. Jag hade faktiskt uppskattat... Mot Degerfors tror jag faktiskt jag kommer spela och... jag får se vilka matcher det är här. Mot OIK kommer jag nog kanske spela och sen så kommer jag typ spara Bayern till... jag tror att jag mer kommer... simulera Bayern så blir det Djurgården borta nästa säsong att jag... Om vi, det beror på hur det blir här, om vi kan ta oss till Conference League, till gruppspelet då eller inte.
Det får vi se om vi faktiskt kan. Jag tror att vi kanske kan det, vad vet jag. Vi har ju faktiskt fått lite oturstorskar, så ja, man vet inte hur det kan bli här. Nej, Molde börjar. Molde börjar direkt. Nej. Nej, dock. Nej. Och det där är viktigt, det där är viktigt. Oh, nu har Blåvitt en straff. Okej, okay, där får han inte fucka upp. Okej, okay, så in den. Nej, det där är dåligt ju. Ja. Okej, okay, nu har faktiskt Simon Thern ett läge här. Jag vill bara inte att det går till straffar, för då kommer det bli så dåligt. Oh, pass, bra, Kalén! Nej, det där är så dåligt av Kalén alltså. Oh, fan. Vi fick ju en ganska viktig equalizer. Nej. För fan, han kommer göra det. Oh, det kommer han visst inte. Men så kommer han igen. Aj. Det där är inte bra alls. Det där är... Ah, det där är så dåligt. Det är kvitterat. Alltså, denna match ska vi ju typ leda egentligen. Ja, men ta boll. Oh, det går till straffar. Nej, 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 det går till straffar. Åh, jag som är skitdålig på straffar ju. Herregud, hur ska det här gå till? Simon Thern får faktiskt skjuta där. Och Sorga, eller Sorga har... Man ser att Sorga har kommit in. Vi får se. Okej, så. Få fan. Aj! Aj, det där är dåligt. Det där är otroligt dåligt alltså. Salomonsson, nej. Okej, han kommer slå in den. Nej, han missar. Salomonsson missar. Gröden. Nej, det är dåligt. In med den då. Oh, nej. Kom igen då. Nej. Okej, vi måste sätta alla våra tre nu. Sorga. Tänk så gör han det. Nej. Jopp. Vilket... Åh. Det där är ju ett sånt dåligt uttag. Det där är ett riktigt dåligt uttag alltså. Ja du. Det går ju inte att beskriva det där. Okej, mot Degerfors. Jag vill inte låta Kalén så få pressen. Jag tror att Gustav Svensson kommer få och spela istället. Sen kanske Sorka kan få chansen där uppe. Jag kommer spela endast anfall, för det är ju Degerfors liksom. Det är ingen stor klubb direkt, så... Det är ganska tråkigt med ingen Europa-gruppspel. Fast det är första säsongen, så vi kan inte förvänta oss så mycket egentligen. Okej, bra passa. Oh, Marcus Berg har ett läge. Berg mot Mukkibi. Oh, Berg! Dear Javit, det är 1-0 till IFK Göteborg. Dear Javit, Mats. Degen har redan gjort 1-1. Det är ju otroligt att förstå. Att det är mot Kaléns gamla klubb. Osorga. Nej, det är dåligt alltså. Okej, det är straff. Det här får han inte fucka upp, så ärligt talat. Om jag bara skjuter där. Nej, det är dåligt. Oh, ett solo här om Blåvitt.
Okej. Den här kan han väl fixa in då. Oh, nej. I men ändå sorga. Det slutar alltså 1-1. Konstigt att de tände pyro när det bara blev 1-1. Men vi är i alla fall bättre än 6-2 förlust i alla fall. Det är det enda jag har att säga till bättre än 1-1. Bortamatch mot Sundsvall. Den kommer jag faktiskt spela. För vi kan spela mot de mindre lagen faktiskt. Fast eftersom det är Sundsvall så är vi bara... Jag kommer simulera mot Elfsborg och AIK för att jag vill. Ja, det här är då NP3 Arena. Eller de norrporten som jag borde äta när sponsoren inte tagit över. IFK Göteborg anfaller. Okej, slå in den. Marcus Berg. Abdullahi. Simon Törn. Men den där borde ju gå in alltså. Den där borde ju gå in, ärligt talat. Okej, Max. Kan han göra det då? Marcus Berg. Okej, bra. Det är kvitterat, det är kvitterat. Hämta matchbollen. Om det är så matchen slutar, jag måste nog spela mot AIK för att få det lite roligare. Det är där man gör lite tråkig match, så jag kommer spela mot AIK sen i den videon slut. Så Elfsborg hemma får simuleras. Okej, Elfsborg hemma blir det här då. Vinst 2-1, det där tar vi faktiskt i ett rivalmöte. Och det går så dåligt med styrelsen alltså. Och Sirius är om, det skojar. Lånebud på Eriksson, lånebud på Jakob. Jakob vill lånas ut. Alltså alla dessa är bara lån på köp. Option, och det innebär att de kan försvinna. Så jag kommer... Hoppas vi kan behålla jobbet, det är ju det. Vi spelar höjdpunkterna. Det gör vi. Nej, det är dåligt. Nu har AIK ett läge. Och det är Omar Faraj som jag faktiskt tog in till deras klubb. Vi har inte förlorat någon match på sistone, alltså vi som vi gjorde förra episoden. Det har vi inte förlorat mot Malmö, fast annars har vi typ kryssat och så. Men det varierar lite med poängen, gör det. Okej. Skjut in den. Okej, den ska in. Okej. Jag vill ju få en till vinst mot Gnaget. Jag har varit gött. Det där är inte bra. Det är så dåligt. Jag kommer faktiskt hoppa att resultatet här, men jag hoppas på det bästa.
Ja, såklart. Det är ju klart det där händer. Japp. Förlust 3-2 mot AIK. Vi kommer faktiskt... Vi vann ju mot Norrköping igen, som mötte de nu då på Parken helt enkelt. Mot Hammarby. Okej, så mot Norrköping då. Och vi krossar dem. Det där är viktigt. Det där är viktigt. Vi krossar Peking. Det känns som om jag kommer typ simulera resten av säsongens matcher, alltså ärligt talat. Jag ska bara simulera dem. Jag kommer nog spela mot Sirius för att simulera resten. Hammarby blir 1-1 tyvärr. Okej, jag kommer nog skippa till matchen mot Sirius, för den vill jag spela väldigt gärna. Då kommer jag bara spela anfall. Förlust 3-2 mot Djurgården. Vinst mot Värnamo, det är viktigt. Bortom mot Helsingborg, vi kryssar bara... Häcken, Göteborg, derby. Förlorar. Okej, Varberg. Det var nog inte den bäst 4-0. Vi har ju fått så här. Om vi skulle få sparken så kommer jag nog typ göra ett annat karriärläge. Med det lag vi får sparken till. Okej, så. Här kommer jag faktiskt spela anfall mot Sirius. Sen, för att det är min hemklubb, där vill jag spela liksom. Men jag kommer bara spela anfallet här. Bra bortafölj som Sirius har ju. Okej. Okay. Ah, det där var ett dåligt skott alltså. Det där var ett så dåligt skott. Det där är faktiskt, där är en väldigt, okej, okay, vi måste, Max ha bollen. Okej, okay, bra. Passar då? Nej. Så vad händer egentligen med denna match? Absolut. Så, slå in den. Det är viktigt, det är bra. Abdullahi. Passa. Ah, det där är roligt. Jag hade följt att han skulle skjuta med foten, fast nej, det gör han visst inte. Tydligen inte. Nej, det var det också. Ja, Sirius vinner. Sirius får poäng. Det, men jag gillar det för Sirius skull, fast inte för Kalang skull och Kalmar in mot Djurgården. Sista matchen, vilka är en sten mot? Får se. Mjällby på Strandvallen. Den matchen kommer att simuleras mot Mjällby då. Se hur har den skott för spelarna. Kalén har faktiskt gått upp i rating. Gustav Svensson måste vara på speltid. Åh, Hellborg, han kommer säga sånt säsong. Han kan få spela, får se. Bjärsmyr också. Han kommer spela där. Eller vi kommer faktiskt få låta Starfelt vila inför denna match. Så vi ser hur det går här. Stramsimulerar. På Strandvallen. Det blir 1-1. Och Alamari som är på lån. Han gör mål ju. Det är faktiskt otroligt. Så. Och vi slutar precis bakom Sirius. Det är ett skämt. Jag vill faktiskt se till att Marcus Berg stannar ett extra år. Avgörande. Okej. Okay. Man får bara tid tills nu kan så.
Men oj, jag tror faktiskt jag kommer avsluta här. Simon Törn kan få sitt. Jag måste nog förhandla med Simon Törn. Eller så säljer vi honom. Vi får se vad som kommer hända med Simon. Men ja, han ska vara avgörande. Okej, så. Så. Okej då, men tack för att ni kollade på den här videon. Så jag säger hej då och ha det gött.